Tjena allesammans, ja det var Hugo här igen. På västernpolarna då. Idag så spelar jag lite Fallout New Vegas. Lite olika klipp därifrån. Jag har inte något speciellt att berätta. Jag var allmänt tråkigt sett. Jag tog och spelade in ett litet klipp här bara. Se här. Vi har 36 subscribers sist jag kollade. Och det är skitkulligt av er. Så tack alla ni som subscribat. Jätteschysst av er. Och jag funderar, jag testade förut att spela in lite League of Legends. Det gick läst i sådär. Det gick rätt bra. Men min vanliga otur, jag fick inte ett enda kill. Och precis när man ska, du vet, det är inte säkert er jättemånga gånger, men precis den mikrosekunden, eller vad fan man säger, precis när man ska ta dem, då kommer en annan med sin jävla specialattack, eller vad fan man säger, bara pff, pff, ja men vad fan, och tar killet från en. Man blir så jävla upprörd. Jag blir i alla fall jävligt sur. Och fick lite damp. Och sen körde jag lite mer, fast klippet till matchen skulle hålla på typ runt en timme, på grund av att ingen typ gjorde någonting. Så och sen stängdes mitt LOL av helt och hållet. Det var det som gjorde så att jag inte la upp det. Liksom hela livsläget bara och så visade det mitt liksom, jag vet inte om det var hände något på Skype eller någonting, men det var allting bara flög ner. Jag bara the fuck. Så att inspelningen blev failad och så. Ja, det var ju lyckat av mig. Ja, bara för att de flesta gillar lite längre Fallout. Och då hade jag tänkt att spela in lite, men nej. Det gick inte. Och jag längtar tills på måndag som tusan, om nu mitt Diablo kommer då. Det får vi hoppas att det gör. Det kommer bli jätteroligt och skojigt. Får spela det. Aldrig gjort det förr. Vad ska jag prata om? Och om ni vill att jag ska spela ett speciellt spel, får ni gärna skriva det. Till exempel kanske Need for Speed. Kanske ett sånt här klipp fast på Skyrim. Jag vet inte om någon ser det, men om ni vill det så kan jag göra det. Eller typ Minecraft-klipp med mig, eller typ Super Meat Boy lite grann. Och... eller ja, bara helt allmänt något fanonspel. Ja, men... ja, som sagt, jag hade inte så speciellt mycket att säga. Bara lite små saker här och där. Och just om ni vill att jag ska spela mera, vad heter det nu igen, Team Fortress, då får ni gärna skriva det, för jag gillar Team Fortress och jag skulle gärna spela in lite mer Team Fortress med Niklas då eller någonting. För att Niklas, alltså LPNet33 Ron som är kanalen också, han just nu har inget inspelningsprogram, tror jag inte, så att han kan inte göra videos just nu. Tror jag i alla fall inte. Där finns ett kill med värsta den. I alla fall. Yes. Och så kanske jag tar livestream här någon dag, eller startar upp en liten server ni kan få joina Minecraft då. Eller ja, i alla fall. Hej!